i dagens video tänkte jag att jag också skulle visa hur veterinären vill kunna se din häst när du kommer till veterinärklinik. Och då vill veterinären kunna se din hästs ben jämt, så att man kan placera sin hästs framben bredvid varandra. Och man vill också kunna placera bakbenen så att de står bredvid varandra. För många gånger så ställer sig hästarna så här, med ett framben bak till exempel, eller med ett bakben bak. Då är det väldigt svårt för veterinären att kunna titta på om hästen är jämn till exempel i rumpan eller så. Så det är jättebra att öva på hästen så att man kan passa in hästens ben så att den ställer sig jämnt. Och ibland kan det vara ganska svårt. Och då får man trixa lite. Lite till. Ja. Och det kanske skulle vara godkänt. Och ibland är det faktiskt så att det inte går. Och då kanske man helt enkelt får lära hästen att okej, jag lyfter ditt ben här. Och så vill jag att du har kvar benet bredvid det andra, så att det är på samma ställe, så att de står helt parallellt. Så det är någonting som man kan öva på. Så underlättar det för veterinären när ni kommer till veterinärklinik. Lycka till! Hej hej!